Hejsan och välkomna till Hjälte har fått post. Jag har fått post. Den här gången så har jag faktiskt nöda idéer om vad det är för någonting. Så, kniv. Fin sån där krösesblomma. Eller vad den heter. Och vad är nu det här? Ett paket i ett paket, typ. Ooh! Nämen, det här är en figur från Pirates of the Caribbean. Det är Stellan Skarsgård med en pistol och en... Vilket kommer se perfekt ut i min svenska hylla. Så, tack så mycket för att du har tittat. Ha det gött. Hej.